Ja, det är nu hundra år sen poeten Dan Andersson gick en alldeles för tidig död till mötes. Och en som inte kunnat släppa hans historia det är Göran Greider. Ja. Välkommen hit. Tack. Du fick det med bröstmjölken? kan man säga. Så. Ja, absolut. Alltså, min mamma sjöng de där sångerna. När hon skulle, när hon skulle söva mig och mm. mina bröder, när man var liten. sjöng hon ju till min syster. och sånt där. Så att det där har satt sig från början. Mm. Och jag, vet, jag var ju med min morsa när vi var uppe. Jag fick Don Andersson-priset år 2000. Och så Då hade jag ju morsan med mig. där. Och för henne var det som en pilgrimsvandring att mm. gå runt där uppe i de där där och lås. Hon och älskade det där. Och det är också till henne du tillägnar det här. Ja, faktiskt. För din mamma blev en av många som... Gick bort i, i våras, ja, precis. Mm. Jag tror att vi till och med hade på begravningen... Hade vi väl... Ja, det hade vi. Dan Anderssons sånger och sånt där. Mm. Mm. Så att det, det, liksom, det flöt ihop där på något sätt. Mm. Coronan och Dan Andersson... Ja. Men Det är hundra år sen, han blev bara 32 år gammal mm. och ändå så fick han en sån betydelse. Mm. Mm. Det är ju intressant. Du har ju nu skrivit en roman. din första roman, vilket ja, det låter jättekonstigt. När man har läst ja, jag tycker det. Jag själv att det låter konstigt. Men det är en kärleksroman. Och, eh, Titeln är ju väldigt vacker, Hon vars hjärta var som mitt. Mm. Kan du inte läsa på vad Dan Andersson skrev till sin älskade Märta? Ja, det är de här underbara kärleksbreven som jag mm. har läst igenom. Från Dan till Märta. Då. Mm. Och det här är ett typiskt brev. Han skriver så här. Min älskade, du blev tagen ifrån mig men min kärlek kunde de inte ta. Du har varit så god mot mig, Märta. Av ditt brev förstår jag nu att den stora spänningen med dess malström är över. Dina föräldrar har tusen betänkligheter, låt dem ha dem. Vi har inga, vi har varandra. Jag skulle önska att du var här nu, så skulle jag ta dig i famn som förr. Känna ditt bröst mot mitt och känna dig själva i mina armar. Jag skulle kväva dig med kyssar. Jag har ställt upp ditt foto här på bordet. Nu är jag för mig själv och kan ha det som jag vill. Det, det, alltså, det är väl romantiskt? Ja, det är, otro... alltså, det, det, det är nästan som man hoppar till. När man... Alltså, det är ett 70–80-tal brev då ja. som har legat och sovit på ett forskarbibliotek i Uppsala. Mm. Och jag vet, när jag läste dem för första gången, och då var det säkert tio år sedan, så hoppar jag verkligen till. Alltså. Mm. Därför att det är, jag tycker att det är stor litteratur. Mm. också. Just Det här i kärleksbrev när folk fläker upp sitt inre. Mm. Och dessutom går det ju inte bra. Heller. Nej, och det är det som är så sorgligt. Ja, vi, vi har en bild på de båda, här faktiskt. Märta och Dan Andersson, som ju träffas. Hon bor på Östermalm, mm. eller hur? Mm. Och han är från ett helt annat håll. Ja, han kommer från fattig finmarksmiljö kan man säga. Mm. Eh. Men är ändå en lovande poet, även om han inte har slagit igenom. Mm. riktigt? Nej, Han slog igenom lite grann, kan man säga, 1915 redan, i och mm. för sig. Men här första sångerna, de här diktsamlingen som kom där, den eh, fick ganska bra kritik och så mm. så där, och folk började redan då tror jag, tonsätta. Men han, var inte någon, han, kunde inte, han hade inga pengar, Nej. inga inkomster, ingenting. Liksom. Så i det där brevet förstår man att föräldrarna var inte särskilt glada? Märtas föräldrar? Nej, det var ju så att Märtas föräldrar kom från ganska välbeställd mm. övre medelklass. Mm. Särskilt pappan där var ju väldigt kritisk till att hans lilla Märta skulle gifta sig med en mm. outbildad skogsarbetare som så, inte tjänar någonting. Som inte tjänar någonting, så någonting. Det ju, dessutom var ju, det var ju en baptistisk familj. Mm. Och de hade ju väldigt starka föreställningar om eh, sedernas förfall som hela tiden hotade. Mm. Eh, så han var ju, pappan var ju väldigt orolig för att dottern skulle dras in i något sedeslöst liv. Mm. Alltså, sexualitet var nog inte frikyrkornas stora grej. Men det var en person och, och då är det så att boken börjar ju med att hon också skriver också ett brev mm. till honom som mm. han går och håller på ett tag och, sen, och gömmer i sin skrivbordslåda ja. där han sitter och jobbar. Alltså det, det, det är det sista brev som vi vet att Merta Larsson skrev till Dan Andersson. Hon skrev det i december 1917. Det är det enda brevet ur deras brevväxling på den tiden som finns kvar. Alltså. Så från var, henne. Från henne, ja precis. Eh, och det, är ju, det är så kortfattat och försiktigt skrivet sådär, men om man vet någonting om historien så mm. känner man hur varje rad dunkar av mm. saker. Sådär. Så att det var ju väldigt roligt att se det där brevet. faktiskt. Mm. Och, och det, det som händer sen med honom är att han har ju faktiskt ju andra kvinnor också. Han är inte bara... Nej, då, han, han, var, han var verkligen kvinnor. Alltså en Finnmarks-Don Juan. Ja, ja. Det kan man ju lugnt säga. Under en viss period så upprätthöll han någon sorts eh, råt, eller förbindelse i alla fall med fyra lärarinnor samtidigt mm. i finmarken. Så, så han, var ju ganska, <coughs> han hade förmodligen ett vinnande sätt, helt mm. enkelt. Jag. Men du, Märta, var det tror jag hans, hans stora kärlek? Det tror jag att det var. Alltså. Mm. Jag, jag, jag märker ju att det går igen i många av hans mest kända och största dikter. Mm. Alltså. Den där titeln, där Hon vars hjärta var som mitt, mm. det är ju utskuret ur Dikten omkring tigern från ja, som kanske är en av de mest kända, ja Det är nog den, den mest mm. kända dikten. Och den, där handla, just den där lilla strofen, där, med all sannolikhet så handlar den just om Märta. Alltså. Mm. Även om det är så att Don Andersson var ju väldigt skrupelfri ibland. Han kunde ju ta en gammal dikt skriven för en annan kvinna mm. och sen döpa om den så att den handlade om Märta. Sådär, så att han var, ju, han var ju ganska slug. Men du, han, han blev bara 32 år. Varför mm. dog han? Nej, men han dog för att han skulle besöka Stockholm då, i september 1920 och tog tåget hit, och tog in på ett hotell på Bryggaregatan, Hotel Hellman. Och Så gick han ut på kvällen och kom hem ganska berusad vid tvåtiden och, sånt där. och gick och la sig. Och sen dagen därpå så hittade några städerskor honom, hans döda kropp, då, och det dog en person till, i hotellrummen där. Och De hade dött av eh, cyanväteförgiftning. På den tiden så sprutade man ju mot vägglöss, helt enkelt. Mm -hmm. eh, och de hade inte vädrat ut ordentligt. Så att, eh... Den där giftiga gasen fanns ju kvar i sängkläder mm. och, så där och i rummet. på olika ställen. En snöplig död. En snöplig död, men det var många som dog. Då där mm. på den tiden. Alltså mm. Det var en ganska vanlig dödsorsak. Det, det som har gjort att han har, om och om igen, tonsatts... Mm. Eh, bland annat är det ju Tåström ja, och det ja. alla möjliga som, som ja. har tonsatt honom. Eh, vad tror du det beror på? Nej, men jag, tror att det, jag märker ju det här när jag har varit ute och pratat om Don Andersson genom åren. Så här, så I publiken sitter det ofta kanske 75 plus och sen är det ett stort gäng som är 20 minus. Mm. Och de där som är 20 minus, eller till och med 18 minus... Mm. De, flera av dem har hållit på med musik, det kan vara punk... Musik, mm. som, man kan ta hans texter och göra nästan vad som helst av dem. Mm. Det går att göra punkiga tonsättningar, det går att göra visor finstämda. Det är någon som har sagt om hans dikter att de tonsätter sig själva lite grann. Mm. Om man läser en Don Andersson-dikt högt för mm, sig själv, mm. då börjar det gränsa till sång. Alltså. Mm. Och det beror nog på att det finns inbyggt i de där dikterna olika rytmer från väckelserörelsen, sånger och sånt där. Och Gustaf Fröding och allt möjligt. Så att Det är ett väldigt sjungande inombords i dikterna, mm -hmm. som då musiker lätt har fångat upp. Och Du som poet kan naturligtvis höra den här rytmen? Jag tycker nog att han är en av de främsta vad ska vi kalla för, versmakarna mm. i svensk litteratur. Därför att det känns så... Det är så fria texter. Mm. Vad, fria. vad gjorde det med dig att uh, göra kött och blod av de här två personerna Nej, som aldrig fick var... varandra, utan gifte sig ja. på varsitt håll? Ja, mm. Nej, för mig var det jätteroligt, för jag hade ju forskat så mycket om de andra som förut mm. och även Märta. Om man håller på väldigt mycket med att sitta på arkiv och ta reda på mm. allting om personerna... Så till slut så blir det två betongblock av fakta. Mm. på något sätt. Så här, de kan inte röra sig. Och då märkte jag så fort jag försökte skriva något fiktivt, alltså något romanaktigt då, så märkte jag att de där två personerna befriades ur betongen. Mm -hmm. Klev fram, liksom? Ja, det, alltså, det blir en häpnadsväckande sak. Måste jag säga, att, eh, trots allt, man vet väldigt mycket om en person men så fort man föreställer sig dem i nya situationer eller situationer som man inte vet någonting om, egentligen då tvingas man via fantasin kliva in i dem. Det är lite som vi pratade innan om med... Ja, det kan jag Särger. tänka mig. Jag mm. precis döda människor, och sen, mm. hur ska man nå dem? Ja, det är ju... Det kan man göra genom fakta, men förmodligen är det så förmodligen att när man tar det här lilla klivet ut i fiktionen, så ser man så mycket annat hos de här individerna. Mm. Märta, till exempel. Man vet inte så mycket om henne. Hon, ja, hon, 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 hon hade ju en studentexamen, och sen gifte hon sig och, och, och kunde inte jobba. riktigt så här. Men, hon, men hon, var, hon var duktig i franska? Ja, hon, var duktig i franska. hon lärde Don Andersson franska, faktiskt, och han blev väldigt bra på det. Mm. Men hon var en väldigt vad ska vi säga, samhällsmedveten person. Mm. Då. Så de hittade varandra där, bland annat. Då. Men det är ändå lustigt, att jag satt och skrev hennes brev då, till Dan. Mm. Mm. Och det var en jätterolig sak. Alltså, att lära känna. svara på hans brev. Ja, alltså, jag blev Märta där. Faktiskt. Ja, det är en ganska bra grej för mig. Är du romantiker? Ja, i botten. Alltså ju mer man tänker på det, jag tror att vi alla är romantiker. Mm. Alltså, det är någonting med Don Anderssons död. där också. Han dör 1920 i olycksalig mm. händelse. Och Det är klart att så fort man läser en minsta lilla sak om det där så sätter sig det där. Mm. Och Det där är ju en romantisk egentligen Döden ger, en, ger vingar åt en människas liv även mm. när den har gått bort. Om döden är sådär dramatisk. Mm. Och ung. Oh. Ung också. Han hade ju kunnat leva 30–40 år till. Alltså. Du eh, Om vi går tillbaka till den som har inspirerat dig alldeles från början, din mamma... Mm. Eh, vad tänker du om pandemin när du har sett det på så nära håll? Alltså jag, alltså jag vet ju vilka är det här har skapat med alla som har dött här. Och det är 6 500 personer. Mm. Och det går liksom som en långsam svallvåg hela tiden här inom samhället, inom många samhällen. Eh, och det där tror jag kommer att ta... jag vet inte, Det kommer att ta årtionden tror jag, innan mm. vi har bearbetat allt det där, tror jag. Därför att det blev så mycket problem här med att folk inte fick kontakt med, med, mm. med sina när, närmaste och käraste. Och sånt där. Det fick inte du heller? Nej, det var inte alls. utan det var i telefon. En sköterska ja. höll fram en telefon. Och så, här. Mm. så Det var en jättekonstig känsla. Eh, Hela tiden. Där. Och även begravningen blev ju... Men det var en glad begravning, därför att eh, hon, min mamma var en väldigt glad person. Mm. Så här, så att, eh, vi bröder berättade en massa roliga historier mm. helt enkelt om henne. för Då kunde ni ses åtminstone på begravningen? Ja, men det, alltså, fast påskets. det var ju såna här konstiga situationer. Min, min äldste bror uh, klev ner och efter att ha hållit ett litet här minnestal. Där och till exempel, och då var han i tårar. Och Då kunde man inte ens gå fram och krama om honom. Absurda ja. situationer som uppstår. Inte för att jag brukar krama mina bröder, precis. vi är inte den kramade sorten men i det läget vill man mm. ju liksom... Ja. Men Då blir det bara så här jättefint. Så här, mm. det... Och så här har det varit tusentals situationer ja. för massor av människor. Och Frågan är vad det kommer finnas. mycket av det här som kommer ja. finnas kvar. Ja, Det är väldigt svårt att veta. Mm. I och för sig vet vi historiskt att... Pandemier, om man tar spanska sjukan. Det gick inte så många år efter att den hade dödat så många. Så var det nästan bortglömt. Alltså. Mm. Och så har det varit med pesten, med mm. tuberkulos... Utom för dem som förlorade ja, så är det, ju. Men det, det det är väl att, det det att trots allt en, en tröst i eländet att vi människor är framåtblickande. Mm. Alltså jag menar, det, det, det får man, även om vi ibland då mister något hos oss själva när vi inte sörjer ordentligt så är det ändå så att man får vara tacksam över att vi har den där blicken riktad framåt på något sätt. Mm. Va? Annars skulle vi inte orka med det här, eh, tror jag. Och sen har man ju fått verkligen en tankeställare, hoppas man, att makthavarna har fått när det ja. gäller äldrevården. Jag vet inte hur många... Jag tror jag skrivit 40 artiklar de senaste 10 mm. åren om, om det här med undersköterskors upprop och uppror mm. mot dåliga arbetsvillkor och sånt där. De har uppvaktat socialministrar Alltså varken höger eller vänsterregeringar har blivit sig om det här. Egentligen. Mm. Och nu först, att mm. det ska krävas en pandemi... För att Pandemin fläkte ju upp hela klassamhället. Mm. Och framförallt då allt och, eh, och Det handlar ju väldigt ju mycket om att det är dåliga anställningsvillkor mm. och för lite pengar. Och sånt där. Och väldigt stark kritik som riktades igår från IVO som, ja, det var ju väldigt som välgörande. menade att man eh, låter ja. de gamla dö. Utan en läkare? Ja, och det, det där handlar i grund och botten om att, tror jag, alltså att det under för lång tid har det varit för lite resurser till hela verksamheten. Och då, går det, då yttrar det sig på det där sättet, bland mm. annat. Då. Så Det tror jag är en gr grundförklaring, faktiskt. Mm. Ja, Det här lever vi alla i, och man vet inte hur det kommer sluta. Men man kommer ha tid att läsa böcker. Ja, Det läses nog ganska mycket böcker. Tror jag. Jag tror det också. Ja, jag tror det också. Och tittas mycket på tv. Ja, ja, ja. Ja. Hon vars hjärta var som mitt heter den. Det är en väldigt fin titel som du har mm. Stulit, får man säga. Ja, absolut. Med ja. glatt hjärta. Ja. <laughs> det förstår jag. Ja, tack, Göran Greider. Och hoppas du får en bra jul, trots allt. Ja, Detsamma. Ja. detsamma. Det är inte dags än, men många börjar tänka så redan nu. Ja, det är inte långt kvar, alltså. det är bara några veckor. Vad är det vad är för datum i dag? Vad är det? 24, 24, 25? 25 är det, så det är fyra veckor kvar. Ja. Mm. ja, vi får göra det bästa av situationen. Vi får göra det bästa